Ja, då sitter vi här med Lasse Hallström och vi befinner oss på Berlin Filmfestival. Välkommen hit. Tackar. Vi är här i 3 dagar, bara min hustru och jag, för att bara fira 40-årsjubileum för Panorama, som är en sektion utom tävlan där de visade Mitt liv som hund för 33 år sedan. Mm. Så detta, jag är här för att fira deras 40-årsjubileum. Mm. Så vi hade en visning av den i förrgår och det var en ny visning idag. Och så lite frågestunder efteråt. Så det är det vi gör här, så hinner vi inte med mer. Mm. Utan vi åker tillbaka imorgon till vårt nya hemland USA. Mm. Efter den filmen där så blev det mer filmer mer mot Hollywood-sidan. Mm. USA. Kan du berätta lite om det? Ja, den där öppnade ju dörrar. Mitt liv som hund öppnade ju dörrar för mig. Och jag flyttade till USA 1990. Och satte igång och göra amerikanska filmer. Det tog en stund att komma igång. Men jättekul att nå en världsmarknad. Jag jobbade ju fram till och med Mitt liv som hund. Så var det ju bara möjligtvis danskar och norrmän och kanske några tyskar som såg mina filmer. Men nu har jag ju fått en publik som finns över hela världen, så att mina filmer når ut mycket bättre naturligtvis när jag spelar in filmer på ett världsspråk. Så jag har haft roligt och det har varit kreativt fantastiskt och jag har fått ett nytt liv genom den här filmen. Mitt liv blev underbart. Jag träffade min fru genom den här filmen, Mitt liv som hund. Vi bor på Manhattan. Vi har ett hus utanför New York. Jag gör reser över hela världen och vart den manuskriptet tar den. Så det har varit fantastiska år. Över 25 år. Ja, tiden går fort. Ja. Och vi bara kollar nu här i framtiden då, dina egna projekt nu då, eller egna projekt, dina filmprojekt. Har du något mer på gång här nu? Jag hoppas komma tillbaka till Sverige och göra en film om Hilma af Klint, den svenska konstnären som målade abstrakt innan Kandinsky och Mondrian. Hon levde mellan 1862 tror jag det var, och 1944. Och hennes konst ställs ut nu på Guggenheim Museum. Och det är en fantastisk historia om hennes liv då, som jag vill göra här näst. Eller möjligtvis nästa år. Kanske en amerikansk film till. Och sen komma hem och göra den filmen. Med hustru Lena Olin i huvudrollen skulle jag vilja ha. Ja, det är den historien. Sen har jag ett annat projekt till som är svenskt. Som jag inte har manuskript på ännu. Men det är mitt eget 50-tal. Mm. Inte Mitt liv som hund, men mitt eget 50-tal. Det låter spännande. Ja. Men då tackar så mycket. Ja. Så får du ha en trevlig fortsatt vistelse i Berlin. Tack ska du ha.